Men det finns ju olika ribber i resonemanget, och pratar vi om verkliga proffs, då har man inte sett någonting. Jan Danielsson, om jag vänder mig till dig igen. Vi var inne lite tidigare på begreppet tunnelseende, som amerikanerna kallar tunnel vision, det vill säga att man låser in sig i en riktning. Nu har ju du redovisat här idag redan att du inte vill vara så låst vid en enskild gärningsman som vi menar att Örebro har redovisat. Har du erfarenhet av det här tunnelseendet, av att kunna hamna i en väg och sen inte ta sig ut därifrån? Jag känner igen fenomenet. Det är ju välkänt, inte bara från brottsutredningssammanhang utan också från andra sammanhang. Jag vill vända mig mot påståendet att Ölbybro har låst sig vid någon viss teori som upprepas gång på gång. Däremot är det sant att man från tid till annan koncentrerar sig enligt en viss linje, och då kan det se ut så utifrån. Men Ölbybro är inte ensam om detta, utan som jag sa, det är ett lagarbete av poliser och åklagare. Och det skulle förvåna mig om ens vid något tillfälle de som har varit med i utredningsarbetet alla samstämmigt har haft samma uppfattning på samma gång. Utan det varierar från tid till annan. Somliga uppfattar att en viss uppslagare är bärkraftigt, och andra tycker att det kanske inte är riktigt och har en annan teori. Men man får ju pröva de här uppslagen vartefter. Vi ska lyssna på vad en av de amerikanska mordutredningsexperterna säger just om detta med tunnelseende, hur man ska ta sig ur det. In my own experience, I've had to have people relieved from an investigation because they had this lock and load mentality and you just couldn't talk to them. A good homicide cop is open to new information, even if he or she has invested quite a bit of time in one direction. You're supposed to be flexible. Flexibility is the hallmark of a good investigator. It is not unlikely to make 180 degree turns midstream when confronted with new information. You have to be open to it. Hans Holmér, tunnelseende talar du själv om. Var PKK den tunnel där du fastnade och tyckte det se ljus flämta i änden? Nej, inte i början när jag pratade om ljusen, så var jag inte ännu inne i tunneln. Mm. PKK-spåret blev aktuellt först i maj månad. Och sen så blev det en kraftsamling gjord under hösten 86, det är helt riktigt. Och visserligen kan man säga att det var en stark kraftsamling och en tunnel vi arbetade i mot PKK, men vi höll hela tiden en bredd i utredningen. Men du är fortfarande inne i den? Nej, jag är inte inne i någon tunnel. Jag har en huvuduppfattning. Jag tycker man ska gå vidare när det gäller misstankarna mot organisationen PKK. Men kan du vara glasklar nu på en punkt? Är det PKK ensamma som har utfört mordet, som du säger? Ja, det räcker långt det. Ja, men räcker det ända fram? Eller menar du att de är delaktiga i det? Nej, om du med frågan menar om det finns några svenska förgreningar, så menar jag att det är en PKK misstanke som finns, och det är mot organisationen som sådan, och då arbetar de inte med några andra inblandade. Nej, du har uttryckt det oavsiktligt eller avsiktligt oklart ibland att PKK kan leda på rätt väg eller PKK är delaktiga och så vidare. Det skulle kunna antyda att du menar att det är en annan gruppering som har så att säga skylt sig bakom PKK. Nej, det är inte så. Jag har naturligtvis lämnat lite skiftande svar, men det är för att frågorna kanske har varit annorlunda ställda och så. Men helt klart är att jag menar att man ska gå vidare med utredningen mot PKK. Hur långt man når där, det vet jag inte idag. Men kan du då förklara varför du är helt övertygad, har varit övertygad om PKK, medan alla som har efterträtt dig har förkastat det? Nej, jag kan inte förklara varför de har förkastat det. Är det en olikartad bedömning på någon enstaka punkt, eller är det bara... Ja, det som hände när jag lämnade spaningsledningen i mars 87 i praktiken är ju att man la PKK-spåret åt sidan och tog upp det först flera år senare genom en viss form av vidareutredning. Är det någon som blockerade spåret, tycker du? Tidigare så blockerades det, ja. Idag? Det vet jag inte. Du har sagt att tidigare förundersökningsledaren Axel Morath har hindrat Palmeutredningen från att ta kontakt med dig. Ja, det är riktigt. Varför skulle de ha gjort det? Ja, det vet jag inte. Det är en bra fråga till Axel Morath. Har du pratat med honom om det? Nej, det har jag inte. Vad tror du själv då? Nej, jag kan inte
ens spekulera i något sånt egendomligt. Jag förstår inte varför han har lämnat den typen av direktiv. Men det har han gjort. De uppgifterna har jag från två oberoende källor. Ändra har de här källorna fört mig bakom ljuset, eller också var Morat olämplig som förundersökningsledare. Vi har i tidigare reportage visat hur handlingar och dokument av olika slag och uppgifter har försvunnit på Säpo. I onsdagens program berättade Olof Palmes nära medarbetare Leif Gustafsson hur han fick ett telefonsamtal på hösten 85 från en anonym socialdemokratisk politiker i Östergötland som vidarebefordrade en uppgift om att poliser och militärer planerade att döda Palme. Han verkade vara oerhört trovärdig. Oerhört trovärdig. Och han berättade väldigt kort att det hade varit ett möte i Norrköping mellan poliser och militärer. Det var en grupp som hade bestämt sig för att de skulle då ta livet av Olof Palme. Gustafssons minnesanteckning om det här som han la under sitt skrivbordsunderlägg, den försvann. Han berättade om det här för två poliser. Två poliser har sagt att de har vidarebefordrat en liknande uppgift till Säpos operative chef på den tiden, PG Ness. Ness säger till oss att han inte känner till det här ärendet och han hänskjuter det till Holmér och säger att det borde vara Holmér som hade hand om såna här saker. Känner du till det här? Nej, jag har bara hört det här via era program. Jag har inte sett det på annat sätt. Man kan ju säga, man kan ju säga att det tillhör knepigheterna här i livet att få en öppen och en sluten polisorganisation att samarbeta fullt ut. Det är svårt att få säkerhetspolisen att öppna sig för till exempel våldsroten i Stockholms polisdistrikt. Jag lyckades delvis under min tid som ledare utav det här. Huvudsakligen för att jag hade gamla rötter som Säpo-chef. Men trots det, trots att jag bedömde att jag visste hur jag skulle få uppgifter ifrån säkerhetspolisen, så fick jag efteråt 1988 klart för mig att jag fick inte central information om vad som hände i Gamla stan sommaren 85 ifrån säkerhetspolisen. Vem höll inne det? Ja, det vet jag inte med säkerhet vem det är som är boven i dramat. Men att uppgiften har stannat i systemet och inte förts vidare till mig och spaningsledning. Vem borde det vara? Ja, det finns ju alltid en chef som man kan hänga ut. Mm. Och det är alltså Hjelmroth det? Ja, Hjelmroth var chef och PG Ness var operativ chef. Och i det här fallet så säger PG Ness att det var du som tog hand om den här utredningen. Det här pappret från? Det här pappret, ja. Nej, jag har aldrig sett det. Sigvard Marjasin, det är ju alltså flera handlingar av olika slag som bildar ett mönster kan man säga. De handlar många gånger om just en konspiration, eventuellt med trådar in i polisen. Sådana uppgifter har försvunnit på Säpo, det har vi dokumenterat. Vad har du haft för möjlighet med kommissionen att gå in i Säpo och titta på det? Ja, jag går inte in i detalj på vilka resonemang vi för med säkerhetspolisen eller hur vi orienterar oss med materialet. Men den frågan som han tog upp, den anknyter polisbåt och är också föremål för kommissionens övervägande och granskning. I ett tidigare utfrågning så sa Tage Pettersson, som ju lite grann är bakgrunden till att du blev kommissionens ordförande. Han sa att vi måste gå in och titta på Säpo ordentligt. Och han var förvånad över att Palmeutredningen inte hade tillgång till handlingar och dokument från Säpo. Har ni fått den möjligheten nu? Ja, om du menar om vi får de papper vi vill se, svaret är ja. Är ni säkra på det? Ja, jag säger på de papper som vi vill se. Det jag sa. De är alltså direkt frågar efter mig. Jag förstår att du menar om vi får se allting. Men jag menar, det är till och med den typen av frågor som inte går att besvara om man inte vet vad det är man frågar efter. Palmeutredningen har ju tidigare förklarat att de inte har fått se alla handlingar som har funnits på Säpo. Och nu har ju Hans Holmér också bekräftat detta. Mm. Vad gör ni för att komma in och få ta del av alla handlingar? Ja, om jag säger så här, hittills har vi i varje fall fått de handlingar som vi vill ha och titta på. Jan Danielsson. Tyvärr måste vi meddela att vi har tappat Jan Danielsson alldeles precis nu. Så att vi får se om han kan komma tillbaka lite senare. Mm. Så vi får gå vidare. Men en avslutande fråga då, Sigvard Marjasin. Är det så att det kan finnas uppgifter på Säpo som ni fortfarande inte känner till och som inte är tillgängliga för kommissionen? Kan det vara så?
menar du som vi efterfrågar men inte Nej, får? Nej, uppgifter som skulle kunna ha betydelse för Palmeutredningen. Ja, i och för sig till hypotetiskt svar ja, självklart. Jag menar, för det förutsätter ju alltså i så fall att man vet vad det är för typ av papper som man inte har fått se. Det går inte att besvara frågan. Ja, om jag ställer om den, förutsätter du att allt material som är relevant för Palmeutredningen har lämnats över från Säpo till Palmeutredningen och till er? Ja, vartefter vi efterfrågar dem, ja. Men utan att ni har speciellt frågat om det? Nej, men jag tror inte man kan driva utredningen på det sättet. För jag vet inte om Säkerhetspolisen vet vilka papper vi vill se. Och i så fall, om de skulle göra urval, skulle jag bli lite misstänksam. Hans Holmer, du berättade att 1988 förstod du att ni inte hade fått allt material. Ja. Har du någon uppfattning om omfattningen som Säpo höll inne med? Nej, men att de uppgifter det gällde var utomordentligt känsliga och av stor betydelse för utredningen. Och hade vi haft de uppgifterna hösten 86 så hade vi kommit längre med vad vi gjorde då. Vilken typ av uppgifter var det? Det är iakttagelser om olika personer som har träffats i Gamla stan. Och att det är Gamla stan är ingen tillfällighet eftersom det var inte långt ifrån Palmes bostad. Kan du utveckla det? Nej, jag kan inte tala om vilka det som har träffats. När skulle de ha träffats? Midsommartid 85. Vad var det för personer? Jag vill inte gå in på det. Och man fick alltså klart för sig de här personernas identitet? Ja, det är fullständigt klart. Och det skulle det kunna leda framåt mot en lösning? Om... Ja, i alla fall ett gott stycke för mig och mina medarbetare då på hösten 86. Vad var skälet för att Säpo höll inne på de uppgifterna? Det vet inte jag. Jag har inte kunnat ställa den frågan till någon som har känt sig ansvarig. Har du haft kontakt med någon, till exempel PG Näs, om de här sakerna? Nej, vi har inte haft några fråga-svar-kontakter, men däremot så har vi ju varit åtalade bägge två i buggningsrättegången och under den så bytte vi en del synpunkter på livet, men inte om de här frågorna. Det här har du inte talat med honom om? Nej. Någon annan person som du har talat med om detta? Till exempel utredningen eller kommissionen? Ja, kommissionen har jag nämnt det för. Du har nämnt det. Du har ju varit hörd av kommissionen. Ja, det har jag gjort. Ja. Om vi ska gå vidare ifrån Säpo till poliser, öppna polisen, Hans Holmér. När du tillträdde som länspolismästare 1976 så fanns det... Så efter några år så dök det upp högerextremistiska grupperingar inom Stockholmspolisen. Ja. Det känner du till? Ja, det gjorde jag. Det känner jag till. En piketgrupp som blev sönderbruten sen på grund av extremism. Och sen möten i Gamla stan. Ja, det är inte riktigt rätt att den blev sönderbruten enbart på grund av resonemang om extremism. Utan det var också att de uppträdde allmänt olämpligt i några sammanhang. Det förekom Hitlerhälsning, sa jag. Ja, men det var liksom en del av bilden. Mm. Och det var svårt att komma till botten med de påståendena, det vill jag säga direkt. Och det var möten i Gamla stan där det förekom Hitlerhälsning och där det var... Ja, jag vet ingenting om de här mötena i Gamla stan som man har fört fram i olika typer. Du fick aldrig reda på det alltså? Jo, jag vet ju det nu. Ja. Men då när jag löste upp den så kallade A-turspiketen så var de andra frågorna som dominerade bilden deras lämplighet att uppträda tillsammans just de här poliserna. Men om vi tar de mötena i Gamla stan som ägde rum mellan 82 och 84 med högerextrema, rent nynazistiska förtecken som Säpo hade kännedom om. Ja, och som sen ledde till en utredning i polisstyrelsen. Kände du till de här mötena i Gamla stan? Jag kände inte till dem förrän de utreddes. Men kände du till att Säpo hade bevakning på dem? Nej. Men det rapporterade Hjälmroth till justitieministern och till Palme. Om mötena? Mm. Ja, men inte till mig. Du fick inte veta om en företeelse i ditt eget område fast du var länspolismästare? Alltså. Nej, inte om den här typen av information kom aldrig fram till mig då. Jag förstod sen när... frågan blev het så att säga och den här kommunalpolitiska utredningen tillsattes 83. Inom parentes var jag då tjänstledig som ordförande i regeringens narkotikakommission. Men då 83, när uppgiften dök upp, då stod det ju klart för mig att man misstänkte det här. Och
Men du fick dock information så småningom om de här mötena. Ja. Och du visste vilka som var inblandade. Det fanns ju en lista på deltagare också. Ja, men vi ska ha klart för oss att det var inte alldeles solklart vad som hände i de här mötena. Det var, den här utredningen gjordes, men man kom inte till botten med allting. Säpo rapporterade att förekom Hitlerhälsning och att deltagarna hade en udda politisk uppfattning enligt vad Hjelmroth har föredragit för politiska. Jag kommer inte ihåg den typen av detaljer idag. Detaljer? Är det detaljer att de förekommer Hitlerhälsning i ditt område? Detaljer, det är inte detaljer, men jag kommer inte ihåg några exakta uttryckssätt. Om men att det var... Ja, men det har jag ju sagt att jag... Det var högerextrema möten. Men hur pass högerextrema de egentligen var, vilka som deltog och så, hur mycket som var lösa påståenden, det vet jag inte med säkerhet. Men det tog du reda på? Ja, det gjordes den här kommunalpolitiska utredningen. Men efter mordet på Palme, då kanske, tänkte du på det här någonsin? Ja. På natten efter mordet så ringde ledaren för de här mötena in till Norrmalmspolisen och sa att han jublade över att fähunden Palme var död. Och det rapporterades direkt i Palmerummet sen. Ja, nej, någon sådan information kom inte. Det var Hans Hylander, chef för Norrmalmspolisen, som rapporterade till Palmerummet där ja. Du satt. Ja. Du har inte fått det? Nej. Men jag menar, frågan utreddes sen, men inte under natten då. Jag var inte känd. Nej, men senare så kom rapporten om detta samtal till Norrmalmspolisen. Ja, men det var inte så att säga under natten eller ens dagen efter, utan det var långt senare. Jag menar, med långt senare menar jag någon vecka eller så. Då kom uppgiften om att en man hade ringt in och jublat och som tidigare hade lett de här mötena. Den frågan utreddes, ja. Och han hade lett de här mötena som hade hållits i Gamla stan. Ja. Det känner du till? Ja, jag kan inte bekräfta det. Men frågan som vi har ställt i flera program nu, det är ju varför tog du dina livvakter från just den här kretsen som hade bevistat de här mötena? Det är fel, det gjorde jag inte. Jag tog inte mina livvakter från den kretsen, det är fullständigt fel. Hur gick det till då? De plockades ut av chefen för ordningsavdelningen vid den tid. Vem var det? Det var Sune Sandström och Kurt Nilsson som jobbade om detta. De handplockade dessa personer? Mm. Och du tog dem? Ja, det gjorde jag. Och det var ett gott val när det gällde deras professionalitet, visade sig. Kände du till deras, att de hade varit med vid de här mötena i Gamla stan och deras bakgrund? Jag vet inte ens om frågan är sann eller ställer en så. Jag vet inte det. Jag vet inte om det är så? Nej. Men de var med på den listan över personer som var med på mötena? Ja, det vet jag. Skulle det ha haft betydelse för dig om du hade vetat det? Ja, det är klart att om någon av dem hade haft en högerextremistisk hållning så hade jag reagerat. Ö, som vi har kallat honom, var ju en känd högerextremist. Det visste du också om. Ja, det vet jag. Och honom köpte du vapen och annan utrustning för via dina livvakter under ditt första år. Ja, det gjorde jag. Det var inga problem? Nej, det var det inte. Därför att han var då delägare i en firma. Han hade slutat inom polisen. Du såg ingen konflikt i detta att en känd högerextremist och Palmehatare har på det här viset direkt ingång i Palmerummet? Nej, vid den här tidpunkten när jag bestämde mig för de här inköpen, då var Ö friad genom den utredning som Säkerhetspolisen gjorde. Ja, hur gick det till nu? Det kom ett tips om honom, eller flera tips om honom. Och det var... Inga tips, utan det var... Min egen kännedom och också andras kännedom om hur han var, hans inställning till Palme och hans fixering vid vapenfrågor. Det gjorde ju motivet tillräckligt för att fråga honom om han hade något alibi för mordnatt om han hade företagit sig då. Och det gjordes? Ja, det gjordes. Och då sa han att han hade varit på sjukhus innan? Nej, jag vet bara att PGNS redovisade, det var han som hade hand om utredningen av misstankar mot poliser under det första året. Han säger till oss att det avslutades av honom efter samråd med dig. Ja visst, det föredrogs resultatet och han föreslog på vanligt sätt avskrivning. Jag höll med honom. Utan kontroller? Ja, det har ju gjorts ett otal kontroller och utredningen står vid samma punkt idag. Att han har alibi. Men i det läget gjorde ni inga kontroller? Det var 10 minuters samtal med honom och så avslutades det här? Nej, jag vet inte om det var 10 minuter. PGNS var det? Ja, men det får stå för honom. För att han redovisade vad han hade kommit fram till och det var ganska klart att det var inte mycket att hålla på. Eller för att korrigera, enligt en man som hörde honom så var det 10 minuters samtal. Ja. Du säger att han hade alibi. Vad bestod alibit i? Nej, men jag har ju förstått det nu utav vad
Göran Armblad sa i programmet igår. Att han hade alibi. Men samtidigt framgår ju tydligt av programmet att han inte hade det. Det var ju felaktigt. Ja, tydligt och tydligt. Jag såg ju programmet igår också. Och där vill ju ni att tittarna ska tro att alibit är falskt därför att ni inte får läsa polisrapporten. Ja, det är ju inte så, utan det är ju... avsikten med det papper som skulle ligga till grund för alibit var inte att ge ett alibi, så det är alltså feltolkat. Mm. Ja, jag kan...